vänner. Här får vi fan inga andra. Eller hur då? Nej, inte då. Ska jag sätta oss knä på Kimmy? Nej, jag har mobiltelefonen. Åh! Fick inte jag sitta eller Frästberg? Sluta knäppa kort med dem. Äckligt. Ja. Aj! Tänk upp. Ja, tack för att du gick Kimmy. Den här är ju ondast. Den här då. Hon sitter precis på nerv. Two girls. Malin, de knäpper kort. Vänta. Jag tar kort då. Jag får inte ben! Åh, jag också. Kan du lyfta din rumpa lite grann? Nej. Jo. Nej.